killar, nu är den tänd igen. Hur känns det? Det känns jäkligt bra. Det är bara så kul att få glädja folk och se liksom allas glada miner när de går förbi och ser julballen. Och det var ju en vecka senare än förra året och folk har ju frågat. Och ja, nu har vi tänt den. Vad skulle ni beskriva den här kreationen i år då? Vad är det som är speciellt? Vad vill ni lyfta fram? I år tanken att ha det lite ljusare, lite mer vitt än tidigare år. Men sen så blir det att man har en grundidé och sen byggs det på lite efterhand så. Det nya hörde vi här, det var jultomten som åker luftballong, va, eller? Precis, det är en sån där som blåses upp så han ja, flyger luftballong där framför balkongen. Sen är det vissa andra nya tomtar och liknande också. Vi har köpt på second hand också vissa grejer som vi har satt upp också. Så det är inte bara nytt allting heller. Eller så har man fått av vänner och familj också. Jag måste fråga om det också. Blir man inte bländad när man liksom bor där inne i lägenheten? Tyvärr så får inte vi njuta så mycket av julballen då. För att vi kanske måste dra ner mörkningsgardinerna. Det här med energikrisen, alltså LED-lampor som man fattade som tar inte så mycket energi väl? Alltså blir det en hög räkning på grund av det här ljuset? Nej, det blir faktiskt inte så mycket. Det är som sagt bara LED-lampor och vi släcker den under natten och liknande. Så det är inte alls mycket. Vi har tänt en färre timmar än vad vi brukar ha, om man säger. Det var femte året i rad det här, va? Ja. Och det blir väl, finns ingen anledning att inte fortsätta med det här? Det blir väl så länge vi bor kvar i den här lägenheten i alla fall, men... Sen blir det jäkligt problem att ska köpa en ny lägenhet som har en balkong i så här bra läge. Så det är svårt att hitta. Showroom Stockholm, det här verkligen alltså. Ja, vi får köpa en lägenhet i samma kvarter då. Ja. Kanske våningen över eller något sådär som är större.